Hej, Alina Witwicka här. Jag står framför tavlan som jag hade målat inte så länge sedan. Du kanske har sett det på livesändning på min vernissage när vi fyllde 18 år på Kroare Skapande Centrum. Och den hade jag visat. Jag ville lite, den här tavlan som jag tycker så mycket om kommer åka till Stockholm. Det var sålt. Men innan jag skiljer mig från det så vill jag dela med mig lite funderingar angående komposition. Du vet, kompositionen är den grundläggande, kan man säga, princip för att kunna förmedla sin budskap. Det gör vi oftast omedvetet, det gör vi oftast sisådär. Du vet, som du möblerar hem. Du möblerar det intuitivt. Den här målningen är intuitivt målad. Och jag var förvånad när jag upptäckte att jag fick en triangel, den gudomliga triangel här, kan man säga, från med två motiv. Att kvinnan böjer sig här, det är diagonalt, och mannen böjer sig av det hållet. Och det blev bara tecknat på det viset. Va? Och triangel som har grund här på själva tavlans ram. Under renässanstiden, Leonardo da Vinci och Michelangelo Buonarroti, alla konstnärer målade sina madonnor i trianglar, om ni kommer se. Och sen bebisen var i mitten. Så liksom, det var liksom harmonisk komposition. När jag studerade konsthistoria så fick jag läsa mig till. Och det var väldigt vackert, för att man upplever det som en harmonisk, stabil bild av gudomen. Och omedvetet gjorde jag det här. Titeln är Idén är kläckt, den där. Men själva kompositionen, den ramlar inte. Som den bygger triangel här. Men viktigt är en sak. När du kommer få fram diagonala linjer på något sätt, då måste du balansera det. För att i de diagonala linjerna så har vi liksom lite obalans. Människa går inte så här, eller hur? Vi går liksom rakt med att hantera den här jordmagnetismen. Va? Så vem bygger upp den här balansen i den där lilla tavlan? Eller lilla tavlan. Jag vill bara säga, lilla flickan, hon står och som, så att säga, med sin raka gestalt, den hon bär upp liksom balansen i den här tavlan. Och själva en grej till i kompositionen som ger balansen i tavlan, det är kvinnans horisontella linjen med håret. Håret oftast hos mig i mina tavlor rör sig så där, och som de beter sig på olika sätt, inte som i verkliga livet, men de stämmer med kompositionen. När jag tittar i det här i spegelvänt, kan man säga, på datorn när jag spelar in, så ser jag att den här behagkänslan, att det är någonting som balanserar också den här starka triangelspets, så att säga. Så när det gäller kompositionen i själva tavlan, så kom ihåg det, att du måste kunna intuitivt veta om du får balans. Jag gillar i mina tavlor dynamiken. Det är dynamiken hos mig som jag bygger just speciellt med diagonala linjer. Väldigt sällan får jag människor som står som på ivakt. Då kommer jag att uppleva känslan av tråkighet. Så jag måste ha någon hand som sticker ut och gör olika rörelser. Här händerna är också väldigt viktiga. För att de bygger en speciell form också här. Så liksom den här lilla ägget eller någon form som den den kommer kläcka idéer. Den är väldigt rolig, men den stöds av hela kompositionen. Så är du intresserad av komposition, så liksom, kanske du inte vet det, hur du målar. Så fundera över det. Därför att i symboliken, eller symboliken är en annan, kan man säga, femma när man diskuterar kompositionen. För att vi är uppvuxna i traditionen, i renässans, grekisk tradition. Så vi har det här i, kan man säga, blodet när vi tittar på tavlor runt om. Du behöver inte vara intresserad av
överhuvudtaget symboler eller kompositioner, men du har det inom dig. Och därför liksom påminner den här tavlan på, kommer påminna dig någonting som man känner igen i det triangel som är i balans. Så för mig det var en väldigt härlig upplevelse att det blev sån tavla. Jag har inte planerat det. Eftersom jag målar intuitivt så blir det som det blir, kan man säga. Och den här resan gav mig mycket glädje. Så jag hoppas du blir inspirerad av min berättelse om kompositionen. Så hej då!